tals ofta. Hej, jag heter Jolly och jag ska berätta hur man räknar ut talsorter. Om vi nu har talet 999 minus 555 så ska man kunna räkna ut det lite. Då tar man 900 minus 500 är lika med 400. Sedan så tar man 90 minus 50 är lika med 40. Sen så tar man 9 minus 5 är lika med 4. Sedan så plussar man ihop 400 plus 40 plus 4 är lika med 445. Och så var man klar, då har man hela svaret. Hela svar 444. Hej, mitt namn är Hugo och jag ska berätta lite om talsorter här då. Talsorter är när man räknar tal för sig. Som tusental för sig, hundratal för sig, tiotal för sig och ental för sig. Jag har talat 1860 minus 319. Och då börjar vi ta 1000 minus 0. Och varför det är 1000 minus 0? Det är för att det är 1000 här i detta talet, 1860. Och 319, det är inget 1000. Så det blir minus 0. Och det är då 1000. Sen har vi 800 minus 300. Det blir 500. Sen har vi 60 minus 10 som blir 50. Och 0 minus 9 som blir minus 9. Och då tar man 50 minus 9 som blir 41. Det är ganska enkelt. Sen tar vi då och plusar ihop där. Då tar vi först 1000 plus 500 plus 41. Och det blir 1, 5, 4, 1. 1541. Och det här är vad jag hade att säga om talsorter och berätta lite hur det går till. Och det är en bra metod. Och ja, hej då. Kom ihåg att titta på talen. För ibland blir minus i mellanledet. Första talet inte går till. Som till exempel det sista exemplet. 0 minus 9 är lika med minus 9. Så sen, hej då!